Försiktigt, de kolla. Att titta kvalitet på tvättmaskiner då, det är bra. Det du älskar. Vad ska vi kolla med? Ska vi öppna den här? Kolla om den är bra. Vad tycker du? Jag känner på det. Duktig. Och den här med också. Vi får öppna här. Så. Ja, det är inte bra. Vi tar nästa. Så, ska vi se här. Ja, kanske. Titta, här är en liten tvättmaskin som passar dig i din storlek. Du ska kolla allt du har bestämt.